Den relation man har till sitt husdjur är något unikt som man inte kan hitta någon annanstans. Därför försöker vi alltid få både dig och ditt djur att känna er som hemma när ni besöker vår klinik. För djur i alla åldrar och storlekar erbjuder vi vård och stöd av högsta kvalitet. Från välutbildade och erfarna veterinärer som bryr sig väldigt mycket om djur. Ring oss för att boka tid.